3119 visar att y är lika med 180 minus x. Så den här ska vara 180 minus x. Okay. Den här är lätt likbent. Det vill säga, det här också är x. Så här har vi y plus x plus x är lika med 180 grader. Och det här kan vi använda. Vinkelsumma i en triangel är 180 grader. Och Det finns en till, den som vi har använt här. Basvinklarna. i basvinklar i en likbent triangel. Är lika stora. Då har vi, vi definierat varför den här och den där är lika. Så har vi i att addera med 2x är lika med 180 grader. Så om vi subtraherar med 2x minus 2x så är vi i är lika med 180 grader minus 2x.